Jaha, om alla har samlats här. Ska vi göra så här så att det syns också. Så här ser det ut. Okej. Hörrni, välkomna hit. Det kommer bli en regering bestående av Jimmy Åkesson. Tack för det, Ulf. Vi vill splittra, vi vill dela. Vi vill inte ena. Vi kommer också ha... Jag undrar om ni kommer ha det i så fall. Det är i så fall. Och om... När vi ser att vi har... Det sista hörde jag. Förlåt, det sista. Jag tänker fråga om vilken dag det är. Måndag. Ja, jag har några frågor. Jag ställer så många jag hinner. 2024 eller 2025. Är den första frågan. Den andra är 0,7, 0,6 eller 0,8. Faktiskt, vi kommer tillbaka. Vi börjar med dig, Jimmy Åkesson. Nu får vi också långtgående reformer för ökad trygghet. Och vi kriminaliserar brott. Tack så mycket för det, Jimmy. Och vi kommer att slå sönder svenska företag och svenska familjers ekonomi. Tack, Eva. Johan. Ja, hör ni, att se till att får... Det borde alla kunna ta till sig. Mitt parti består av mycket kloka människor. När man går till val så säger man en sak innan valet. Sen genomförs valet. Så säger man en sak också efter valet. Vi är fyra olika partier som har olika ideologiska strömningar. Men vi har kunnat enas om vit makt. Tack. Stort tack, Johan. Till sist då, budget och ekonomi. Avskaffade rabatter och reformerade rabatter med mer ska förberedas. Det är väldigt, väldigt bra. Det finns så mycket mer. Om vi går vidare så har vi på nästa bild så har vi vad det är detta. Men jag har tecknat med i internationell jämförelse väldigt vackert. Hur känns det? Det känns jättebra. Jättebra. Det här är en mycket, mycket bra helhet.